Samuel Fagermo, ni vinner första finalen. Dina känslor och tankar så här direkt efter? Ja, det var en jäkla skön vinst. Stabil vinst i 60 minuter, hårt jobb. Och sen så fick de min 4-3 där, det var lite tajt om tid kvar. Men som sagt, jag tycker det var starkt att de skulle kunna spela bra defensivt och kunna fortsätta jobba med laget och bara det hårda jobbet. Och ja, så det var jäkla skön vinst den första matchen. Och nu är det bara bygga vidare på ett nästa match på tisdag mot Stockholm. Där. Så det kommer bli roligt. Mycket betyder det att ha fått vila de här matcherna? Vad tror du det betyder? Det är nog till mycket, tror jag. Fått lite vila och mycket träningar, så det är nog bra, tror jag. För egen del, sätter sista i tom kasse. Skönt är det för dig och får du att lossna där? Det är klart det var skönt, men det var inte något jag har haft fokus på. Liksom. Det var bara skönt att få putera matchen. Liksom. Och fick liksom en bra chipning av tjej, tror jag. Så var det bara friläge upp en bur där, så det var bara att skjuta in den. Men som sagt, det var en jäkla skön vinst här nu på första matchen. Och nu får man ladda om här och fokusera på nästa match. Ni har femte raka hemmasegrar nu. Varför är ni så starka hemma, tror du? Ja, det är väl våra fans, tror jag. De är så jäkla bra just nu och det är så kul att spela skandinavien med så himla bra tryck på läktarna och sånt. Så nej, det är bara kul och jag njuter jättemycket. Nu åker ni upp till Stockholm. Vad behöver ni göra för att vinna där uppe? Fortsätta på det vi har gjort nu första matchen. Spela bara defensivt, bra offensivt och sen special teams är bra också. Liksom. Så, ja, nu har vi lite träning imorgon, lite video, lite vila och sen åker vi upp till Stockholm sen på tisdag. Tack så mycket. Tack så mycket.